Ja, då har det blivit dags för ännu dag på parketten Liseberg. Denna lördag den 7/7 och nu är det Sven Eriks som lirar upp ikväll med Åke Hank Nilsson i spetsen. All right, då drar vi väg till Liseberg. Ja, då har vi kommit fram till parketten igen och det blir ännu en solig dag på parketten och Sven Eriks. Det kommer till soliga Göteborg, soliga Kalifornien. Tekniken stoppar då. Ja.
Nästa av Sverige förlorade jag. Det blev ju tyvärr 2-0 för Irland. Men det är ju synd när det var någon så nära nog igen. Men det är som det är inte mycket att göra åt. Nu tar vi och njuter av en fin sommarkväll där nere på Liseberg. Och som sagt, efter den här spelningen så får vi ta 3,5 skön sommarsemester. Det ska bli väldigt fint. Men nu ska vi ha lite sommarlov i form av en sommarrekord. Och till den, Tina, vart har vi då?
vi Liseberg för den här veckan. Då har vi gjort en vecka till på Liseberg i heta sommarnatten. All right. Då drar vi vidare.